I denna torsdag kväll på Bergsåker och snabbast ut 6 Anton Frontline som direkt tar hand om ledningen. Galoppen bit ner för 2 Lista Sallis. Uppe som 2 nummer 5 You Only Live Once. På tredje plats 7 Pretty Boy Floyd. Sen följer 4 Listas Gandalf. Galopp nu också för 1 Lovejoy HC. Som 5 nummer 10 Kallis Toma. De har radat upp sig på innerspåret. Kallis Toma lämnar då köpositionen. Det var From Somewhere som var 50 inner. 500 meter, 24,2. Det är ju i princip kallblods fart nästan. Där 6 Anton Frontline får bestämma i tät. Har fortsatt i sin rygg 5 You Only Live Once. Väjersten då ut i andra spår med 7 Pretty Boy Floyd. Får i sin rygg då i andra par utvändigt. Diskvalificerad häst nummer 2, Lista Sallis med Björn Persson. 10 Kallis Toma alltså i andra ytter. Då är de på väg upp för passering 1000 meter. Kommer dit på 22,4. Strax ut på slutrundan då 6 Anton Frontline anför. 7 Pretty Boy Floyd utvändigt i det andra paret. 5 You Only Live Once, 10 Kallis Toma. 3 på innerspåret, 4 Listas Gandalf. Utvändigt om den 3 BBS Washington. Avslutar senior 8 From Somewhere och 1 Lovejoy HC. Lovejoy HC som då attackerar via tredje spår. Går en bra långsida. 6 Anton Frontline leder fortfarande. Ser väl bra ut där utvändigt. 7 Pretty Boy Floyd. 10 Kallis Toma bidar sin tid i andra par utvändigt. Sitter kvar. När 1 Lovejoy HC är uppe utvändigt i tredje spår. Sista sväng då där rycker ledaren, eller i alla fall försöker ledaren att rycka undan. Strax upploppet hem för 6 Anton Frontline. 7 Pretty Boy Floyd försöker att utmana längre ner 10 Kallis Toma 1 Lovejoy HC. 6 Anton Frontline. Här kommer 7 Pretty Boy Floyd, men inte tillräckligt nära. Wire to wire 6 Anton Frontline. Ja, här har vi en kille med Lönnlöv på bröstet och på armar och Lönnsbuss. Man känner väl anknytningen till Thomas Lönn kanske? Ja, exakt. Det är ju farsan alltså. Ja, och det här med trav var det givet att börja med. Eller har du haft någon avstickare till någon, kanske bandy eller sånt där i bollet? Ja, visst. Jag körde ju lite ponnelopp när jag var 7-8 år. Men sen tappade jag det helt tills jag var 15. Då kom det tillbaka. Ja, och den sån här gång så känns det riktigt bra. Jag förstår att den har varit en liten resa med den här. Berätta lite grann, det har tagit lite tid. Ja visst, han har inte varit riktigt mogen förrän nu. Så att vi har väntat med att börja tävla med han tills vi känner att han kan vara med i det här gänget. Så att, men nu har han skött sig jättebra i de här loppen. Blev lite utmanad på upploppet? Ja, det var... Han är stark så han håller mest farten utan att öka och den andra ökar lite. Så att, men det kändes lugnt. Är vardagen så att du jobbar hos pappa Thomas? Nej, jag jobbar åt Peter Eriksson. Ja, det går ju bra det också. Det är ju Bollnäs. Ja, exakt. Stort grattis. Tack så mycket.